välkommen till den här videon. I den här videon ska jag och min syrra bygga och pynta ett pepparkakshus. När jag spelar in detta har vi redan byggt och pyntat huset, så jag vet redan hur det blev. Och jag tyckte att det blev en väldigt rolig video, så jag hoppas verkligen att ni kommer att fortsätta och titta på videon. Innan vi börjar med videon så får ni klicka på tummen upp om ni är taggade på hur pepparkakshuset blir. Ni får inte heller glömma att prenumerera så ni inte missar mina videos. Och klicka på klockan så att du får en notis varje gång jag släpper en ny video. Och det vill du absolut inte missa. Så börjar vi med videon. Ja, men den var redan sönder där. Vi failade som sagt med förra pepparkakshuset, så nu har vi köpt en ny och jag råkade köpa igår M&M's peanut, vilket inte går, så vi har någon smått istället. Vi tänkte att vi skulle köpa M&M's för att jag har hört att det inte är riktigt, det är typ pastellfärger, så tänkte att vi skulle köpa M&M's, men det fanns inte, så ja, vi köpte nonstop och ett pepparkakshus. Så nu har vi lärt oss av våra misstag och ska göra det rätt. Nu efter många om och men så är äntligen pepparkakshuset klart, andra pepparkakshuset, och nu ska vi ta och dekorera. Efter lite brännskador och så ska vi. Ja, efter det också. Alltså, oj vilket fult. Åh, det här är inte snyggt. Min kommer också bli jättedåligt, så att det är ingen fara. Jag försöker. Mitt bästa är. Men. Och så är det lite strål. Ja. Ja. Ska vi se nu? Men det kommer ändå se. Ah, vad fin! Din blev ju också fin! Nice. Jo! Jo, försökte jag en kran eller kranen. Ja. Det var det, jag skulle göra sådana julkulor tänkte jag den. Ah, jag ser det. Kranen var din fan fin. Ska jag ta den fula sidan här?
Nej. Jo, jag kände det. Panik. One eternity. Var det mitt tag? Ja, det var mitt tag! Nu inser jag det. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det, glöm inte att klicka på tummen upp och prenumerera så att du inte missar mina videos. Och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video, vad du absolut inte får missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video. Hejdå!